Välkomna till dagens episod. Jag ska bara kolla så att ljudet fungerar. Det är lite irriterande när man sitter och pratar en bra stund och så märker man efteråt att kabeln kanske inte var intryckt i mikrofonen riktigt eller någonting sånt. Man kan ju kolla det innan man börjar prata, men jag gjorde det nu. Midsommar har precis passerat och de snackar om att det ska bli 30 grader varmt. Och jag tycker att det är lite, alltså här i Sverige nu då, i våra trakter då. Och jag tycker det är lite överkant faktiskt. Och det är ju de temperaturerna som brukar vara nere i Europa vid den här tidpunkten. Nu är det över 40 grader i Spanien, Italien, Grekland i viss mån. Och jag pratade med en granne som hade varit nere i Grekland nu och jag frågade var det varmt. Ja, det var drygt 30 grader, 32 grader. Och fy fan, sa jag, det var lite för varmt då. Nej, jag älskar det, sa han. Det finns vissa människor som älskar när det är så varmt, men jag tycker att det blir i översta laget. Och speciellt om man inte kan bada och sådär, då är det ju hopplöst. Som sagt var, varmt ska det bli och midsommar har passerat. Hörrni, det är en sak som jag kände från förra... Nu kommer min fru, jag sitter och pratar. Jo, det var en sak som jag kände att jag skulle vilja förtydliga lite, berätta lite mer om. Som inte kom fram riktigt i förra söndagens episod när vi var på en restaurang där man så att säga hade anställt folk med någon typ av förståndshandikapp. Vi fick ju en kypare till vårat bord som förmodligen inte hade något kraftigt, om man säger, förståndshandikapp. Jag hoppas jag uttrycker mig på ett sätt så att det inte blir fel nu, han inte missförstår mig. Men han var ganska duktig på vinerna och han hade lätt för att förklara och lugn och sansad och så vidare. Men det som jag inte fick fram riktigt i den episoden, det är att alltså, är man i de trakterna så bör man besöka den här restaurangen. Det är ju så att människor med den här typen av handikapp är nästan alltid väldigt, väldigt sociala och sköna, glada människor. Jag kunde av förståeliga skäl inte filma de här servitriserna och servitörerna där inne. Det funkar ju inte, utan det fick vara så att säga. Men jag vill ändå berätta det. Och när vi kom dit så var det inte mycket folk. Men när vi gick därifrån så var restaurangen knökfull, totalfull. Och det roliga var att när folk kom successivt hela tiden så märkte man att det var jättemycket stamkunder. Och de som jobbade där, alltså de var så härliga. De sprang fram till gästerna och kramade dem. Och de var så kärvänliga och sköna liksom. Alltså det är ingenting du ser på en vanlig restaurang. Och detta på grund av att man bara hade personal som hade något typ av förståndshandikapp då. Och man bara älskade när man satt där. Det var så sköna personer alltså. Och i baren var det några tjejer som jobbade med att göra drinkar och sånt där. Och så var det några stycken som serverade. Alltså det var så mycket folk på den här restaurangen så det behövdes personal. Och jag var så här, det var fantastiskt. Och maten var jättegod. Jättebra mat. Så att jag tycker definitivt man ska besöka det här stället. Alltså så härlig atmosfär med den här personalen. Bra mat. Ligger trevligt till. Så det kände jag att jag behövde lägga till det. Jag missade det i förra episoden. Fortsättningen efter den här härliga restaurangen blir väldigt spännande. Men jag väljer att lägga det materialet i en senare episod. Så det jag kommer berätta alldeles strax här, det blir en senare episod. Idag tar vi midsommar tycker jag. Vi har ju haft vårväder på resan här nu. Det har varit jättefint väder. Och efter det här restaurangbesöket så åker vi, vad ska man säga, nordöst i Tyskland. Och vi åker upp en bit på berget. Så vi ligger och färdas på ungefär 600-700 meters höjd. Och alltså det blir sådana väderskiftningar, jag lovar er. Jag ska inte säga snöstorm, men snudd på snöstorm får vi där uppe. I april månad, det är precis i början på april eller slutet på mars. Alltså jädrar vad vädret kan skifta även i mars-april. Så, men en del
trevliga ställplatser och sådär på vägen också. Så häng med i dagens episod. Vi åker vidare nu helt enkelt. Så, nu är det midsommarafton imorgon. Och idag ska vi dra iväg till Carolas föräldrar och fira midsommar. Vilket ska bli väldigt, väldigt trevligt. Sen så blir det väl förmodligen liten tur efter det också. Jag ska åka till en liten rundsväng, så här tänkte vi. Så att det blir spännande och ni får hänga med. Det blir inte så mycket från midsommar tror jag inte. Men vi kommer ju fortsätta åka lite där tänkte vi. Så att nu ska jag åka och tanka upp bilen med vatten och så. Det var faktiskt en följare som hade lagt märke till att jag hade ett speciellt fäste i hubben där jag sköt in datorn här vid entrén. Så tyckte han, kan du inte göra något liknande i garderoben? Och det har jag ju faktiskt rätt i. Så jag spånar lite på det nu. Om man kunde liksom på ett enkelt sätt sätta upp datorn på sidan där så. Nu är vi färdiga för att åka och fira midsommar. Och det ska bli trevligt tycker jag. Jag är väldigt sugen på sill. Mamma har lagt in. Ha? Mamma har lagt in sill. Ja, nej. Så du ska få din sill. Fasen vad gott. Jag är riktigt sugen på inlagd sill. Kanske skulle ha tagit med dig någon snaps. Om du vill ha snaps till sillen. Nej, men jag dricker inte snaps inte själv. Det är, Pappa kanske dricker, men jag tror inte han har något hemma. Eller? Ha? Pappa kanske dricker snaps, men jag tror inte han har något hemma. Eller? Fast då somnar han väl, han är ju 80 bast gubben. Jäklar vad lupiner det är. Nej, mycket lupiner. De är invasiva. Vi kanske ska börja plocka eller skövla sådana och tjäna lite pengar på det. Skövla? Här är en ekobutik. Lindarnas gård hette det där. Ja. Här är en liten socker. Det här är lanthandeln. Ja, men nu är det folk och handlar här faktiskt. Men den såg inte ut som den var ombemannad. Alltid öppet står det. Jo, den är på nätterna. Det är dygnet runt. Här är en fin kyrka här i Längbo. Gammal träkyrka. Det slog mig precis att det kanske är någon där ute som är nyfiken på vad vi gjorde förra midsommar. För förra midsommar, då var vi ju i Spanien. Det kommer jag inte ihåg vad jag filmade. Jag har säkert filmat lite från det också. Men förra midsommar, då stod vi på ett riktigt fint ställe vid Göta kanal. Vad hette det? Forsvik, va? Forsvik var det nog, ja. Mycket trevligt ställe. Så gå gärna in och sök efter den episoden från Forsvik. Det var riktigt trevligt att sitta där och titta på alla båtar som kom. Den ställplatsen är väldigt, väldigt trevlig. Ja, vilket härligt sommarväder vi fick alltså. Och vi färdas från Hälsingland till Gästrikland skulle man väl kunna säga, Gävleborgs län. Och vi ska till Storvik, en bit från Sandviken. Mycket trevligt. Det här är en gammal socken. Det är mycket gamla hus. Det är hemma. Det var ett gammalt hus också. Eller en gammal laggård. Det behöver också lite till utsidan. Ja. Så värmepumpar på utsidan. Ja, jäkligt mycket ved där. Det är som en liten sån här Emil socken här. Det var en presentaffär när jag var liten som hette 1000 ting. I flera våningar med gammalt hus. Det är sött i lilla röd. Jag var där inne med farmor någon gång för hon kände den som bodde. Här är rider mycket. Har du meddelat din mamsen och pappsen? Jag skrev att vi åker om en liten stund, skrev jag förut. Ja. Får ta lite fart här.
De har klippt här nu. Ta lite fart upp för backen tror jag. Ja, det var så fint så. Jag brukar ta lite fart här. Är det kontakt där inne? Inte stå för nära då kanske. Jag vet inte om vi skulle ha rätat upp oss lite eller står vi rakt? Ja, nu har jag och Alice och Harley lagt oss i husbilen. Och så har Carola åkt iväg på en lite sightseeing med sin mamma. Eftersom det är Carolas hemtrakter vi är så skulle de ut och åka lite grann och titta vad som har förändrats här genom åren. Jag tänkte jag skulle lägga mig och kolla på fotboll. Och så det var lite lustigt för de visar lite statistik på tv nu. Vad saker och ting kostade VM:et 94 i jämförelse med vad saker och ting kostar nu. Och då tog de till exempel med jordnötter. Och det är flera veckor sedan jag åt jordnötter. Nu köpte jag OLVs jordnötter den här gången. Det ska inte vara något mögel i dem hoppas jag. Den luktar jävligt fräscht i alla fall så att jag litar på de här jordnötterna. Men det var lite lustigt. Jordnötter har gått upp 147% från 94 till nu så det är ganska mycket. Och ölen har gått upp nästan 50%. Och läskedryck har också gått upp nästan 50%. Så det är mycket dyrare att götta till när man ska kolla på fotboll nu än vad det var 94. Men det är nog inte bara de grejerna som har gått upp en himla massa i pris. Så det är vad som händer nu. Slappa här i soffan och så dricka en öl också då. Det har gått upp 50%. Det här är en 1856. Jättegod. Vi har ätit massa god mat. Sill och det var inlagd strömming och så var det såna här sillrulle. Jag vet inte vad det heter. Sillrulle heter det. Jättegott var det. Och så lite andra sillar såklart. Och så har vi ätit marängtårta och druckit kaffe. Ja, bara myst. Och så har vi gått omkring nere i skogen som är här och kollat grillplatsen. Imorgon ska vi grilla. De har en jättefin grillplats där. Så jag ska bara götta till det här nu. Jag står i halt och lytt eller på att säga. Jag har så ont i ryggen så jag håller på att dö. Och så är det midsommarafton. Och så har Carola fått för sig att vi ska ut cykla. Så att nu ska jag hoppa upp på cykeln här. Gnisslar i mina bromsar. Jag är ute på bomvischan. Det hänger gamla skidor på väggen. Jag har ingen aning vart vi är på väg. Men kvarnvägen står det. Så det borde vara en gammal kvarn här då. Här rinner vatten här inne hör jag. Jaså? Det ligger kvar en backe. Det är en sån där, jag sa att man brukar äta räkmacka på skolavslutningarna förr. Ja. Vad fint den här gamla stugan låg där som håller på att trilla ihop. Den borde man gjort i ordning. Här kan man sitta och fiska ju. Jag tänkte vi skulle cykla förbi där. För det var så mycket bröten nu när vi bodde förut när jag var liten. Ja. Det var ju gammalt fin Hälsingehus eller vad är det för någonting? Ja, jag ska bara filma först. Så det var fint idag. Är det öppet där då? Nej. Kvarnbacken heter detta. I Storvik. Jag får filma historien lite. Ja, men hade du tid nu ville du gå och titta då? Nej, men jag måste kolla med vad fröken tog vägen. Ja, annars får du gå in själv. Du ser oss om vi kommer här med cyklarna. Ja, för vi åker bort en stund sen på sena eftermiddag. Ja. Men, jag bor ju här så jag är ju här jämt. Ja, vad trevligt. Så det, imorgon tror jag det var några som ringde.
som campar här i Årsunda. Ja. Imorgon är Jag förstår det. Ja, men vad trevligt. Då vet vi ju det i alla fall. Är du intresserad av några särskilda grejer du? Nej. Någon nisch du håller på med eller? Nej, inte nu längre gör jag inte det. Jag har jobbat som båtbyggare en gång i tiden. Så maskiner och snickeri tycker jag är roligt. Ja. Jag har båtmotorer har jag. Ja. Också. Ja. Jag har världens äldsta båtmotor. Oj då. Vad är det för motor då? Ja, Daimler. Ja, okej. Har du talat om dem? Ja, absolut. Det står ju här inne 1885 eller... Jaha. De byggde båtar nere i... Men vad fan är det nu då? Norrköping. Ja. Fabriken Vulkan. Ja. Så där står den inne här. Och det är före innan tändstiftarna kom. Jaha. För det värms med lågor va? Jajamän, det är tändkulemotorer. Ja, liknande. Liknande. Men det är inte tändkulor. Nej, okej. Där står det. Du, det finns den här tvåcylindriga här. Det finns en elcylinder på tekniska museet i Stockholm. Sen finns det inga. Nej, jag förstår. Är det sådana motorer man tänder på en stubin och sätter ner så att det branner nere innan man startar? Du har lågor Ja. som värmer. Ja, okej. Tändrör in. Ja, okej. Så gammalt är det. Så de glöder liksom då? Ja, de värms då vet du. Ja. Nej, det finns bara de två. Vi har inte hittat några fler. Nej. Så Jag ska se vad min fruga tog vägen. Men då vet vi att imorgon kanske det är folk här. Ja, vi är här någonstans. Ja, jättefint. Tack så mycket. Jag vet inte vad han heter. Jädrar vad han pratar. Han undrar om vi ville titta på det. Han vill gärna visa, men jag har ju varit där 100 gånger. Tommy var ju där Men i jag har 2 inte timmar. varit där. Och då hann de bara med bottenvåningen. Ja. Sen sa han, nej men måste jag gå. Han pratade ju sin i helvete. Ja, han hade världens äldsta motor där inne. Ja. Sa du att du kommer tillbaka då? Imorgon skulle det komma dit folk från campingen, sa han, som ville titta på museet, sa han. Ja, då kan du åka dit då. Det är jättemycket prylar. Ja. Vi älskar ju att gå där när man var barn. Här jobbade farmor när jag var lite på Texaco. Då var det en matservering. Aha. Här är ingenting numera då. Eller är det baksidan detta? Är det någonting på framsidan? Det här bruna huset bodde Carola som barn. Det var inte så stort. Historien om Storvik med Carola. Badet. Det lärde sig Carola att simma. Det var ett fint bad ju. Ja, det är helt otroligt att att det funkar. Och så är det en idrottshall här bredvid. Där har det varit mycket stora stjärnor. Det var konserter förr i tiden. Lokala stjärnor, ja. Alltså. Till och med ett litet hopptorn. 5 meters hopptorn. Det skulle du inte våga hoppa det. Ja. Gick du i skolan här? En bit bort här så ligger det en riktig hederlig gammal yxfabrik. Man tillverkar yxor, men den är nog nedlagd nu verkar det som. Tyvärr. Där ligger något gammalt hus vid ett fall eller fors där, och så har de trappar ner så de kan bada där också. Fasen vad fint det är låg alltså. Herregud. Men det grillar korv också. Kom här. Kom nu. Kom här. Här ska vi grilla ikväll. Här under
Har vi grillen. Det blir ju kanoner. Ja. Alltså det fanns rabarber. Koja. Var det en koja eller? Är det en koja eller ringde? Det är gott att gömma sig där har vi. Det här är jag. Där har du. Midsommarafton. Oj. Jättevarm midsommarafton. Jag kommer ihåg när barnen var små. Så köpte man fina klänningar och grejer åt dem. Så slutade det på att man fick dra på de stora jävla strumpbyxor och skit. För det var så jävla kallt. Ja. Tröja och strumpbyxor. Ska det bli rabarberpaj? Frysa in. Ska det frysa in? Jag som trodde det skulle bli rabarberpaj. Om man gör rabarberpaj kan man bara... Nu var det dags att testa en ny öl faktiskt. Det var ett tag sedan. Ett öl från Stralsund om jag inte har fattat helt fel. Det är på 5,3% och det står Bernstein Weissen. Ja. Det var lite lageraktigt. Det blev ingen överraskning om man säger så. Jag fick en ny skjorta utav Carola. Som jag ska ha på midsommarafton. Idag alltså. Så den tänkte jag slänga på mig nu. Den var skön. Den var jätteskön. Det är sån här linne så den var väldigt mjuk och god. Gå in. När hon skäller, hon hör ju inte själv när hon skäller så att... Hon har väl inte från huvudet på något vis. Vad är nu detta för att det här är någon... Eller kräftpannacotta. Ni har redan smakat, ja. Ja, det tog för lång tid för det när du gjorde det fint. Det var gott, va? Och du sitter och stampar. Det var gott. Nu har vi en strandraggare vid bordet. Det är en som är midsommarfin här. Jag tog en bild på han. Du får inte elda upp huset nu för... Nu lämnar vi mamsen och pappsen. Det var som att man kände sig hemma tyckte jag. Ja, det är bra. Det är hemma. Ja, det är hemma för dig. Ja. Så då har vi lämnat midsommarfirande platsen. Eller vad man säger. Och det har varit jättetrevligt. Massa god mat och mycket att prata om. Ja, såna här köer har det varit nu i hur många mil som helst när vi har åkt mot Dalarna och Leksand. Helt otroligt. Alla ska åt ett håll bara. Kolla, där har du båten. Alice hette han. Måste vara en bra båt. Ja, vad heter det? Nu ska vi kolla in
Leksands knäckebrödfabrik. För de har tydligen byggt en ställplats där. De har gjort det lite bättre för husbilar och så tyckte vi att fast kunde vara skoj att kolla. Se hur det ser ut. Och här är en massa gamla hus i det här området. Fina hus. Mycket folk det var. Där är en skylt med en ställplats på. Ja, här står en massa bilar. Ja, det är en tömningsstation. Och... Inte dricksvatten. Han har toaletten ute så att... Kom en bil här. Varför kör du inte in där då? Jo, men jag tänkte så kolla parkeringen först. Om vi ska stå här eller om vi ska åka vidare. Här är de med el, de är upptagna. Ja, De står nog länge de. det fanns inte någon där. Det här är ju vanlig parkering, där vill jag inte stå. Det verkar vara öppet på knäckebrödskiosen. Nej, det är väl trevligare att stå nere vid vattnet när det är så fint väder. Ja, vi hittar en sån plats. Men vi vet ju vad det finns. Ska vi in och kolla i knäckebordet? Där uppe är den nya ställplatsen. Det är lite billigare va? Ja, kanske, jag vet inte. 13 kronor kostar en sån här. Jag tror det ska vara kapsel. Här har de smålänningar och ett lakrits. De är nog goda. Ja, det kanske inte torkar eller vad säger jag, blir mjuk. Andra sorteringen, den var ju billig som fan, en hel låda. 110 kronor för en kartong. Ska vi se, det var ju käckt att få handla lite knäckebröd. Nu ska vi ta och tumma gråvatten här borta. Och toan om det går, man får nog betala för det kanske. Nej, det tror jag inte. Det är ju en sån, ser ut som det är en automat där. Spännande. Vad käckt att jag har satt ett rör nu där man tummar. Alltså, bra. Där nere har vi tumningen. Och jag har ju satt en liten svanhals på utloppet så att det ska rinna åt rätt håll nu. Och det gör det. Det är ju bra. Närmar vi oss Siljan här nere. Jättefint område faktiskt. Är det en roddbåt, en sån här kyrkbåt där under taket. Vad fint det var med bron där borta. Där. Var det... Uppe ser man rodelbanan där uppe. Ja. Ställplatsen. Nu åker vi igenom Rättvik då. Det var ju Rättviks marknad här på sommaren och det är ju jättemycket. Är det någonting också nu? Väldigt somrigt ute idag. Till Rättviks glass. Ja. Det är lite marknadsstånd. Ja, det är väldigt somrigt. Det är svensk sommar idag. Uteserveringar och... Herregud vad folk det är på uteserveringarna. Sitter i skuggan. Oh my time heter restaurangen. Skit. Ta en knäckemacka när vi kommer fram då. Trots att vi har ätit så mycket god mat så kommer hungern tillbaka. Men en knäckemacka med lite lax på kan vi ta. Där är det en massa renhorn på huset. Eller vad var det? Ser du? Åh jädrar vad honan hade där. Vad var det för hon? Hogbards. Det var väl renare antar jag. Sitt samhälle det här tycker jag. Det där ser ut som en gammal kyrka. Kanske det är. Ja, det är det. Var det det? Ja. Jag vet inte om det fortfarande var. Det var inget kors på det. Björkris, det är någon som har gift sig där. Kanske firar midsommar där. Just det. Här är idrottsplatser. Jag tror att det här finns duschar och toaletter. Känner jag också igen. Om man vill duscha. Det stod någon kommentar om att han hade ställt sig i duschen men så kom det inget vatten. Så visade det sig att han måste slå på huvudkran någonstans. Ja, var det här uppe man duschade? Jag tror det. Det är en bra bit att gå. Ja.
Men toalett fanns det där nere i alla fall. Och lite halvmöglig. Det var kallt när vi var där på kvällen, kommer jag ihåg, när man gick på toaletten. Men det var ju tidig vår när vi var här, va? Jag tror det, jag kommer inte ihåg. Men det var jäkligt fint väder. Ja, det är klart det gör. Det var inte bara en heller, det är helt fullt där. Men älskling. Jag sa ju det. Så här får man ju inte göra, plocka ut massa möbler. Nej, det är ingen camping eller. Ställer sig så långt ifrån varandra. Så jävla långt ifrån. Egentligen skulle man köra emellan dem där nu. Med stolar och bord. Men det är fullt här, vet du. Ja, jag tycker det är så jävla tråkigt när jag gör så. Det är liksom, plockar du bort de mellanrummen som är där nu. Får du 3 platser till här. Och där har han ställt ett bord på den sidan. Man får väl skylla på dem som har ställplatser att de inte markerar upp platserna. För folk fattar inte det. När det inte är uppmarkerat så bara man ställer sig hur som helst. Fan vad han lutade, han har ställt sig. Och skiter i vilket, tänkte han. Här ställer jag mig, och så ställer han sig där. Jag tror de bor här. Ja, vilka fina tomter är det. Ja. Här är det sjöbordar. Sicken terrass de har byggt på det huset där. Campingen ska väl komma här framme alldeles strax där, tror jag. Här kommer en jättefin ställplats här, men det är garanterat fullt där. Det står en stor Morelo också. Och kolla här som har brett ut sig. Nej, jag kör inte in där. Jo, det tänker jag göra. Jag tänker visa mig. Fan vad bilar, men här har de i alla fall tryckt ihop sig. Men vad är det campingen då? Nusnäs camping. Eller så ställer vi oss bakom tysken. Nej, fan. Det är gratis här, vet du. Jag tror inte vi tar så stor plats som vi står men bakom. vi är precis vid vändplan då. Nej, vändplan är bakom oss. Ja, men vi kommer ju sticka ut där. Det är väl där då? Camping Nusnäs. Ska vi kolla på campingen först? Ja. Annars kan vi ställa oss där bakom då. Ja. Är vi på rätt väg? Jag vet inte. Jo, det ser ut som så på kartan. Jo, det är det. Det kunde varit en liten skylt camping. Ja. Där är det nog, ska du se. Där. Du får betala på nätet. Ja, jag tror det. Man får betala online, stod det. Det ser ut att finnas platser. Ja. Det ser ju finare ut än vad de var där borta. Ja. Det är inte så mycket, det är inga soliga platser, det kanske är därför. Ja, men vi behöver inte så mycket sol egentligen. Vad kostar det? 150? Ja, de väntar på bilar. Vilken jävla röta. Det kom 2 bilar. Jag hör vad det fanns och stånka. Här hamnar vi jättefint, tycker jag. Perfekt. Har du satt dig där, Ali? Har du satt dig där? Kom. Har hon badat? Hon är lite smutsig på sidan. Alltså. Känna om det är varmt. Ja, det är det. Det går ju att bada. Ja. Vad gör du? Kollar du vad jag gjorde, vet du? Var det gott? Ja, jag tycker vi tar och äter en laxmacka. Vad är det? Ja, 2 ställen är det vi har varit på. De är ju jättefina, men det här stället är minst lika fint. Tycker jag. Ja, jag visste inte om det här stället. Jag visste att det fanns en camping, men jag trodde faktiskt att den låg ovanför den båthamnen vi var där. Nej, jag trodde att den låg mitt emellan de här 2 platserna. Den låg här. Det är ju grymt vackert ju. Det är nästan bara tyskar överallt. Ja, här var bara tyskar. Där borta längst
Snart var det bara tyst här också. Det gör ingenting. De vann ju med 4-1 igår. Det är så gott, va? Det ska vi ha till reglerna sen. Ja, det var en där i. Nej, jag har stoppat den. Ja, men jag menar du hade stoppat i här. Check det. Jag tror jag ska ha mitt lilla ölglas som står där inne. Mitt lilla ölglas och jag. Fan, jag har inte många öl kvar. Nu blir det en Newcastle Brown, va? Vad beror det på då? Att jag köpte för lite. Du har druckit för mycket. Nej, jag köpte åt helvete för lite. Tim blir alldeles för mycket öl. Hela tiden. Jag får skaka ur de sista dropparna. Nu får du hålla det här för det är nystädat. Du, vad gör du för Det är inte någonting? till dig. Det där är cola. De går inte att äta. Inte ens jag kan äta dem. Jo, de var mjuka. Är de mjuka? Till och med du kan äta dem. Ja, men ibland har jag bara lust att dra en smörkniv rätt över nyllet på dig. Varför det? Därför att det känns som att det är det du behöver. Nej. Jo. Vad skulle det hjälpa? Ja, det skulle vara skönt för mig. Ja, det är möjligt, men det hjälper ju inte mig. Och det blir, dig behöver vi inte hjälpa. Det är ohjälpligt. det blir inte någon större skillnad. Jo, det blir det. Tror du att det här funkar? Nej, jag tänkte jag kan hjälpa dig. Nej. Nu kommer det att funka bara för det. Ja, jädrar. Det brukar det aldrig göra. Här har, I'm gonna let it shine. Oj, förlåt. här har Mattias skrivit hälsningar från Borlänge. Vi träffades på ICA Maxi i Ja, Borlänge. han skriver nu. Ja, det var de vi träffade idag. Ja, just det. Kommer någon med cykel och vattenkanna. Nu jädrar, kolla. Det är en god macka här. Det är en sommarstugegubbe det där, så det ut som. Eller det kanske var de i husvagnen där. Eller husbilen. Jag frågar ju han, kommenterar ni någonting? Nej, vi är rätt dåliga på det. Men jag ska börja, sa han. Och så kom det med en gång. Vilket otroligt gott knäckebröd. Det var vad heter det? Frasigt eller? Ska inte snurra på rumpan. Eller? Vad säger du? Kan du titta på mig när jag pratar med dig? Va? Du har något på nosen för du har varit och görat till golvet. Då ska jag passa på att tacka alla som har varit med så här långt idag. Vi kommer fortsätta den här resan faktiskt i en annan episod. För vi kommer åka vidare. Och vi tar oss till ett skidcenter skulle man kunna säga. Fastän att det är sommar. Så än en gång en stort tack. Och så hoppas jag att ni trycker på prenumerera-knappen om ni inte är prenumerant. Och så gärna lite kommentarer och hypa lite grann. Och kanske en annan tumme upp och så vidare. Ha det nu bra allihopa. Kram på er.